Örebro Hockey Play presenteras av Tandvårdshuset på Storgatan 8 i Örebro, Restaurang Sapore samt Epiroc. Marcus, eh, matchkväll för J20. Färjestad kommer på besök här i, i Bern Arena. Hur är känslan inför kvällen? Den ja, är bra tycker jag. Eh, vi har väl fått ihop gruppen bra. Eh, vi har varit på en Återigen en roadtrip, eh, tog tre poäng mot Frölunda och en poäng borta mot Rögle så att, eh, vi känner oss starka. Två i tabellen, en, en fin start på säsongen efter 16 spelade omgångar. Hur, hur ser du på er start eh, så här långt? Men den är bra tycker jag. Eh, jag tycker att eh, vi växer mer och mer. Eh, jag tycker att vi framförallt på bortaplan har varit oerhört starka. Eh, haft lite mer strul här hemma och fått poänger med oss så att vi hoppas att det kommer ikväll men eh, det känns bra. Din roll då som, som tränare Marcus, relativt ny ändå, hur, hur trivs du i den? Jag trivs jättebra. Första året var i fjol, det blev ju inte jättelänge förrän den här pandemin drog in så att i år är väl det första riktiga året men jag trivs jättebra att få jobba med unga talanger som vill framåt och försöka hjälpa dem så mycket man kan. Vi har fått se många, många spelare i, från juniorverksamheten i A-laget i år ändå. Berätta om det och hur viktigt det är att, att vi slösar upp spelare. Nej, men det är oerhört viktigt, framförallt att vi kan se att vi kan bidra uppåt också. Så att man inte behöver paniken att köpa in massa spelare om det blir skador. Vi visar att vi har många talanger som kommer upp och gör det bra när de kommer upp också. Så att det finns fler som kommer underifrån som knackar på dörren. så att Det ser positivt ut framöver också. Leo har ju slagits in nu de senaste matcherna och presterat väldigt bra. Vad, vad kan du säga om han som spelare, Markus? Ja, vad ska jag säga, det är en, en talang, en supertalang utöver det vanliga. Han har väl sina största kvaliteter med spelet med puck. Eh, oerhört kreativ, oerhört bra på att hitta små ytor och lösa de små ytorna till att de andra får större ytor. Eh, sen har han väl en resa kvar med det fysiska spelet och lite tempo men någonstans är det väl upp till honom själv hur bra han vill bli och hur långt han vill gå om han lägger ner jobbet varje dag. Nedsläppt 19.00 ikväll mot, mot Färjestad, som sagt. Varför ska publiken komma ner och titta på, på J20 ikväll? Dels för att se alla talanger som finns här och alla som är på väg uppåt. Och sen är det en jäkla fart och en jäkla rolig hockey som spelas i J20. Och det är kul om det kommer så mycket publik som möjligt så de får visa upp sig, de här yngre talangerna och förmågorna också. För någonstans hoppas vi på att så många som möjligt tar steget upp så att de kan bli etablerade i A-laget. Då kan man få se Får upp ögonen för nya talanger som är på väg upp. Härligt Marcus, stort lycka till ikväll! Tack så mycket!